Så välkommen alla. Sätt er bekvämt och bara andas. Ta bara ett par djupa andetag. Och när ni känner er helt redo så skulle jag vilja att ni sluter ögonen. Och bara blundar. Och oavsett om du nu valt att ligga ner eller om du sitter upp, så ta bara ett par djupa andetag på den platsen där du är. Andas in djupt. Och andas ut. Och bara vara en liten stund. Landa. Och liksom samla ihop hjärnan och kroppen och alla delarna så att de får samlas här där vi sitter just nu. Och det är söndag kväll och det här är din stund. Det här är ett tillfälle då du har möjlighet att bara vara. En liten tillflyktsort. Ett eget litet rum. En plats och en tidpunkt som är bara din. Och oavsett hur din vecka har varit eller hur din helg nu har varit, så här och nu så släpper vi precis allting. Även om du vet att du har mycket framför dig. Många saker som kommer under morgondagen. Så just nu så ger vi oss själva tillfället. Och vi ger oss möjligheten att släppa allting. Ingenting annat är viktigt just nu. Ingenting som pockar på vår uppmärksamhet. Vi behöver inte göra någonting förutom att bara vara här. I vårt möte med oss själva. Och vi låter andetaget få komma och gå. Bara andas. Och se om du kan följa andetaget. Kanske kan du notera när andetaget kommer in genom näsan. Luften som kanske är lite svalare. Och se om du kan notera hur andetaget har sin väg ner genom halsen, bröstet, ända ner i magen. Och se också om du kan följa andetaget på dess väg ut. Notera hur magen sjunker ihop och bröstkorgen sänks. Och luften som passerar upp genom halsen och ut genom näsan igen. Lite varmare på dess väg ut. Andningen som sköter sig själv. Andningen som passerar in och ut.
När man sätter sig på det här viset och slappnar av, så tar det en stund för kroppen att bara landa. Vi kan ha tankar som dyker upp. Det kan vara ljud runt omkring oss. Och ibland har vi ljud inifrån oss själva. Kanske kan du notera hur ditt hjärta slår eller din mage låter. Du kanske har ljud utifrån. Från andra familjemedlemmar eller ljud utifrån huset. Eller tankar. Tankar som pockar på din uppmärksamhet. Tankar som är vana att vara där. Och dyka upp precis när det passar dem. Oavsett vad du upplever, så se om du bara kan notera att de är där. Vi behöver inte lägga någon vikt vid dem. Vi behöver inte sätta namn på dem. Du behöver inte göra någonting mer än att bara notera att tankar och ljud, de finns där och de kommer. Och vid varje tillfälle när vi upptäcker att en tanke eller ett ljud har kommit och gjort oss uppmärksamma, led då försiktigt tillbaka din uppmärksamhet till att följa andetaget. Bara notera att tanken och ljudet är där och vänligt men bestämt led dig själv till ditt andetag. Och se om du kan följa andetagets väg in och ut. Notera och nyfiket uppmärksamma. Andetagen som är helt unika. Och varje andetag är sitt eget. Med det start och början när vi andas in. Och dess avslut när vi andas ut. Andetaget som är vårt ankare. Ett ankare som hjälper oss att hålla oss kvar i nuet. I nuet där ingenting annat existerar förutom andetaget. Och se nu när du är alldeles redo. Se om du kan släppa uppmärksamheten på din andning och bara låta andningen och andetagen få komma och gå precis i sin egen takt. Och istället så försöker du rikta din uppmärksamhet till dina fötter.
fötterna som kanske vilar med fotsulorna emot golvet. Eller om du ligger ner så kanske tyngden ligger på hälen. Fötterna som bär oss genom dagen. Tårna. Och fotvalvet. Se om du kan rikta din uppmärksamhet bara till fötterna. Vad finns det för någonting här? Hur känns dina fötter just idag? Och om det är så att du upptäcker några förnimmelser i den här delen av kroppen, se om du kan andas in och rikta ditt andetag just hit. Varsamma andetag, fyllda med energi. Kanske kan du låta andetaget gå hela vägen in genom näsan och ner genom kroppen till dina fötter. Och låt nu din uppmärksamhet vandra upp till dina ben, underbenen, vaderna, skenbenen. Knäna som ibland kan värka. Se om du kan känna hur den här delen av kroppen är just nu. Och andas in även till den här delen. Långa, mjuka andetag fyllda med energi. Och förflytta din uppmärksamhet till låren. Stora muskler. Benen fyllda med tyngd. Och om du sitter upp just nu så känner du nog ett tryck på undersidan av dina lår. Benen och låren som får vila tungt, avslappnat. Och om du ligger ner så se om du kan få dina ben att sjunka ner ytterligare en aning. Tungt falla ner mot underlaget, avslappnat. Och mjukt. Benen som har burit dig under hela dagen, under hela veckan. Muskler som arbetar hårt, spända. Se om du kan andas in till dina lår och till dina ben. Djupa andetag fyllda med energi. Och ge den här delen av kroppen lite extra kärlek. Och jag vill att vi passar på och känner lite stolthet. Lite kärlek till våra ben.
och bara notera det du upplever här. Ibland när man går igenom kroppen på det här viset så kan man uppleva olika förnimmelser. Det kan vara pirrningar, spänningar, obehag, värme. Oavsett vad du upplever, om du upplever någonting, så försök bara notera. Och andas in till det här området. Och förflytta nu din uppmärksamhet till sätet. Bäckenet. Även här har vi stora muskler. Starka muskler. Den delen av kroppen som bär upp oss. Där vi också lätt kan få spänningar. Ländryggen. Notera sätet som sitter här. Skinkorna. Tunga mot underlaget. Försök notera känslan av att bara sitta. Och låta tyngden få falla ner. Och andas in även till den här delen. Och varsamt förflyttar vi vår uppmärksamhet till ryggen. Baksidan av vår kropp. Ländryggen. Skulderbladen. Ryggraden. En plats på vår kropp. Som kan ge ifrån sig smärta, spänningar. Ett område där stress väldigt ofta placerar sig. När man sitter och mediterar på det här viset, då kan vissa delar på kroppen dra sig samman. Där musklerna kan spänna sig. Det är naturligt. Framförallt om man har ganska mycket stress runt omkring sig. Om du upplever någonting sånt så försök att vara vänlig mot dig själv. Försök då ta ett lite djupare andetag. Andas in djupt till den platsen där du upplever obehaget eller förnimmelsen. Se om du kan styra ditt andetag just till den platsen eller den punkten. Och försök styra ditt andetag in till just den punkten där du känner något. Och på andetaget ut så försöker du bara slappna av ytterligare en aning. Så vi andas in energi. Och vi andas ut spänningar. Andas in energi. Och på andetaget ut, släpp ut de spänningar som du känner i kroppen.
Skulderbladen och axlarna är en sån del där det lätt drar sig samman. Så när vi nu flyttar vår uppmärksamhet till just axlarna och området mellan skulderbladen. Om du känner att du behöver, ta ett lite djupare andetag. Andas in djupt och om du vill så kan du lyfta axlarna en aning. Rulla dem lätt bakåt. Och på andetaget ut så låter du dem få sjunka ner. Andas in djupt. Och andas ut spänningar i axlarna. Axlarna och just skulderbladen som drar ihop sig. Spänner sig. Försök ge det här området lite extra kärlek. Och andas ut. Förflytta nu din uppmärksamhet till nacken. Nacken som med sin stolta hållning bär upp hela vårt huvud. Se om du också hit kan rikta ditt andetag. Andas in all den energi som din nacke behöver. Och försök på utandning även få till en avslappning här. Varsamt, mjukt, avslappnad nacke men ändå med en stolt hållning. Och förflytta nu din uppmärksamhet till dina händer. Händerna som kanske vilar i på dina knän eller på dina ben. Kanske framför dig eller bredvid dig om du ligger ner. Händerna med sina fingrar, handflatan. Handlederna. Bara notera vad du upplever på den här platsen, på den här delen av din kropp. Händerna som det lätt kan komma pirrningar eller förnimmelser i. Värme. Eller kanske lite kyla. Andas in även till den här delen. Och förflytta uppmärksamheten till dina armar. Notera hur armarna blir lite tyngre, avslappnade, tunga. Hur de vilar.
Och låt ditt andetag bara få komma och gå precis som du vill. Och om du får någon tanke eller det kommer ljud som stör, så notera bara att de dyker upp. Och återgå sen varsamt till att följa ditt andetag och förflytta din uppmärksamhet till de olika kroppsdelarna. Och vi förflyttar nu vår uppmärksamhet till huvudet. Hela huvudet. Och ansiktet. Och framförallt det området som är mellan dina ögonbryn. Och området ovanför pannan. Den delen som vi också lätt kan spänna. Rynka ihop. Medvetet eller omedvetet. Försök ge den här delen lite extra kärlek och avslappning. Andas in energi till den här delen och på utandning så känner du hur varje litet veck i pannan slappnar av. Ögonbrynen slätas ut och pannan blir alldeles mjuk. Ögonlocken är tunga, vilande. Kinderna är avslappnade och hakan får falla ner en liten aning. Och låt tungan få slappna av. Så att det blir som ett litet, litet mellanrum mellan dina läppar. Käken där vi också lätt får spänningar. Käkarna som biter ihop på natten. Se om du kan bara släppa taget om den här delen. Och låta den här delen bara få vara precis som den är. Och om du känner några spänningar just i det här området, försök andas in just hit. Se om du kan styra ditt andetag så att när du andas in så går andetaget nästan upp till huvudet. Nästan så att du kan känna den svala inandningsluften som att den fyller hela ditt huvud med syre och energi. Och på utandning så låter du varje del på ditt huvud och ditt ansikte och dina käkar varsamt bara få falla ner ytterligare en aning. Tungt, mjukt, avslappnat. Och vi kommer nu snart avsluta den här kroppsskanningen och meditationen. Men ta gärna ett par djupa andetag. Lite extra djupa, långsamma. Försök andas in så långsamt så att du kan känna hur den svala luften fyller hela ditt bröst och hela din mage. Nästan så att man kan uppleva att luften cirkulerar runt i hela kroppen. Och andas ut.
Och vi tar ett riktigt djupt, långsamt andetag till. Och vi andas in. Långsamt, långsamt. Fyller hela kroppen. Och andas ut. Den här känslan av djup avslappning, men ändå medvetenhet om hela vår kropp och våra delar. Den känslan vill jag att du tar med dig. Att du tar med dig den in i den här söndagskvällen. Och även in under morgondagen. Försök ha den med dig under hela veckan. Och när du känner att det blir lite för mycket, eller när du är trött, ta då med dig vetskapen om att du alltid kan gå undan en kort, kort stund. Sluta ögonen och sätta ner fötterna i backen. Och bara andas långsamma, lugna andetag. Och notera dina olika delar på kroppen. På det viset så får vi kontakt mellan vår hjärna och vår kropp. Så ta med dig den här känslan och vetskapen om att du alltid har det här verktyget med dig. Och när du känner dig helt redo så ska vi ta oss tillbaka till den här gruppen, till den här platsen. Så du kan börja röra lite lätt på dina fingrar och kanske vicka lite på dina tår och dina fötter. Varsamt väcka kroppen. Kanske röra lite på nacken. Och när du känner att det är helt okej för dig att komma tillbaka så öppnar du dina ögon. Och så landar du här tillsammans med oss alla. Och välkommen tillbaka. Välkommen tillbaka in i den här söndagskvällen.